Hej, tänkte visa två sätt att använda while loop i Python. Det ena så utgår man från en variabel eller ett värde. Så exempelvis medan x är mindre än 20 så ska vi göra någonting. Och förslagsvis kanske skriva ut x då. Så måste vi öka värdet på x. Annars så kommer den snurra i oändlighet, för då blir den aldrig 20. Så, ska vi... Sådär. Och så skriver vi nu då från 5 till, ja, till 19 då, för det är mindre än 20. Ett annat sätt. Man kan använda while true. Så fortsätter den fråga efter inputen tills man skriver, ja, det man själv väljer då. Så vi kan ta exempelvis, skriver man done och så ska vi bryta. Annars så fortsätter den fråga efter input. Sen kan man om man vill. Så vad ska jag göra någonting med variabeln inuti loopen också. Så skriver jag test så kommer den fortsätta fråga efter input. Tills man skriver done. Och då stängs det. Hej då!